Det är midsommarafton 2021 och jag har varit själv hela dagen men har ätit traditionell midsommarmat och jag har varit ute och kört runt i min skoter och tittat hur folk har det på midsommarafton. Och det har varit lugnt, för vi har ju coronan, så folk träffas inte så mycket. Men jag ska fortsätta och jag är van att fira liksom min egen midsommarafton. Sen den dagen som Jesus Kristus stod i mitt rum och tog mig med på denna resa som jag haft i 21 år nu. Och jag har inte druckit sprit på 30 år. Och så att för den skullen saknar jag inte någon midsommarafton fest. För jag tänker tillbaka på den tiden då jag hade familj och vi hade de här festerna och spriten stod ju i centrum. Men det gör det ju inte längre i mitt liv. Och det går så jättebra. Jag har lika roligt. Om det inte är roligare. I alla fall dagen efter har jag roligare idag. Det var fruktansvärda baksmälla som jag hade hela tiden. För jag drack ju för mycket. Så jag ska fortsätta att prata om när jag bodde hos Dolores. Det var en kväll som vi tittade på en film. Jag visste inte vad det var för film vi skulle titta på. Men det var en film om satanister. Och att de offrade ett litet spädbarn och drack det blodet från spädbarnet. Och då när vi satt och pratade så sa Dolores då att hon var dotter till en satanist. Och han var död nu, men han hade varit liksom, jag vet inte vad det heter, någon president eller i alla fall den högsta i satanistkyrkan. Och hon blev ju mer och mer in i det här med satanism medan vi tittade på den här filmen, en lång film. Och Dolores, hon tog ju massor med mediciner och sen drack hon massor med vin, så att hon blev ju helt knäpp. Och så vände hon sig till mig och vi satt ju bredvid varandra i soffan. Och så vände hon sig emot mig och började ta struptag. Men som tur var så skrek hon ut sin ilska emot mig. Och så jag kunde inte göra något för hon stod över mig och Dolores var en stor kvinna. Så hon hade krafter och sen var hon ju ilsken så det blev ju väldiga krafter. Men hon skrek samtidigt och då så var det en man som var hemma på sitt rum. Och han kom ut från sitt rum och frågade vad det var.
när han hörde det här skriket från henne. Och då släppte Dolores taget om min hals. Om vi hade varit själva, då hade jag varit död. Hon hade dödat mig. Och så blev det så här att Dolores, hon var liksom, från att ha varit djävulen, så direkt efter när hon hade lugnat ner sig, så blev det, då gick hon över till en annan personlighet. Och då blev hon gudfruktig istället. Och då så sa hon till mig, så visade hon en glasflaska och så sa hon det, att det här är heligt vatten, sa hon till mig. Så du ska gå in till ditt sovrum och sen tar du och skvätter över med heligt vatten över hela rummet. Och så att djävulen inte kommer till dig, sa hon till mig. Och sen så sa hon till mig att om du får känning av djävulen, så ska du säga detta till djävulen, och du ska säga det morgon och kväll, att Jesus blod rinner genom mina vener, blod genom mitt blod, liksom ådror heter det på svenska, och rensar upp från allt gift som finns i blodet. Så sa hon, hon lärde mig då. Och sen så förklarade hon att Jesus blod är det som är våran, som försvarar oss, som gör att djävulen inte kan komma åt oss. Korset har jag lärt mig att korset är ju ett dödligt vapen. Det lärde jag mig när jag hittade ett träkors, och det var ett speciellt kors jag hittade med Jesus på korset. Och de berättade för mig att det korset användes i katolska kyrkan när en människa håller på att dö på dödsbädden. Det fanns det liksom fack bakom korset där de hade då ljusen som de tände vid sängen, och oljan som de satte på den döende människan. Så då, och det fick mig att förstå att korset är inget försvar för oss. Det dödade ju Jesus. Han var ju på korset och han dog. Så att det har ingen betydelse av att göra att vi inte får djävulen på oss. Utan det är blodet som är det viktiga. Så jag säger ibland detta, att Jesus blod rinner igenom min kropp och rensar upp allting som finns, som kan vara av skada till i min kropp och i min hjärna. Och det använder jag rätt mycket och lär ut till folk. Nej, korset har ingenting, för att jag har varit med om en gång att när jag låg och sov, så var det som om djävulen var inne i mitt hem och han försökte ta av mig korset. Och jag vaknade upp på morgonen att jag var blodig på halsen. Att
det var någon som hade slitit i halsbandet med korset på, som jag hade runt halsen. Jag hade alltid korset på mig. Men det har jag inte idag. Jag har inte haft det på många år. När jag förstod att det är inget skydd. Utan Jesus blod är skyddet. Och så hon var ju så där, Dolores, att hon gick fram och tillbaka liksom. Men mer och mer tog den elaka personligheten över från henne. Och hon började att ringa, ha ett telefonsamtal då. Den hette väl kanske, det hette väl i Sverige röda linjen eller någonting sådär, sexuella kontakter via telefonen. Jag har aldrig gjort dem, men jag, Dolores berättade vad hon gjorde. Och då så bara bestämde hon, hon sa så här att jag, att du tar alla vita som svarar på mig och jag tar alla svarta män, sa hon till mig. Så hon, liksom, hon bestämde då. Men det blev ju ändå att det kom män med afrikanskt ursprung till mig. Och jag visste inte, jag trodde ju att jag skulle åka ut på dejt och vi skulle på restaurang och äta och lite sådär, va. Men varenda man, det var inte hur många som helst, det kanske var 3-4 män som bjöd ut mig. Men varenda man, de åkte med bilen avsides. De åkte aldrig till restaurang utan de åkte ut i skogen med mig. Och sen öppnade de upp byxorna och tog fram sitt könsorgan. Och jag fattade ingenting. Vad är det de vill för något? Så jag sa ju till dem att sånt där håller inte jag på med. Sa jag till dem. Så körde de ju hem och lämnade mig tillbaka till huset. Och, men sen var det en dag som en man kom och förstod att någonting var fel i med Dolores och hela alltet. Och när vi var själva så sa den här mannen att vet du vad Dolores håller på med? Så jag har ingen aning, så jag har till honom. Jag träffade henne på Walmart, affären alltså. Och hon kom fram till mig. Jag visste inte vem hon var. Jag kände inte henne. Men hon kom fram till mig och så sa hon till mig att hon hade en svensk kvinna hemma hos sig. Och att de svenska kvinnorna var bra på sex. Att hon hade sagt till honom. Så hon hade sagt till honom att kom med mig hem och träffa den där svenska tjejen då. Så de trodde ju att jag visste och att jag liksom hade sex med varenda man som dök upp. Så då fick jag ju veta det. Och Dolores, hon förstod ju att det var kört, att det var ingen idé att hålla på så liksom med mig. Men hon kunde vara sån riktig hora. Och hon luktade också därefter. Det är ju jättekonstigt att hon luktade äckligt liksom från
hennes könsorgan var smutsigt. Och en jättekonstig lukt var det, som hon hade då när hon var den personligheten som var en hora. Och en dag så sa hon till mig att jag har inga underkläder på mig, sa hon. Och så skrattade hon och så sa hon till mig att syns det att jag inte har några underbyxor på mig, sa hon. Och jag tittade ju och den klänningen hon hade på sig var jättekort, nästan slutade nästan bara under stjärten på henne, och att det var genomskinlig, så man kunde, om man riktigt tittade på hennes stjärt, så såg man att hon hade inga underbyxor på sig. Så skrattade hon och så ska jag gå till affären och handla nu, säger hon. Och så gick hon ut så där nästan naken till affären. Så, och ibland så tog hon med sig en kar upp till rummet också. Men först när mannen kom in i hemmet så brukar hon alltid få massor med vinflaskor utav männen. Och så visste jag ju att hon åt väldigt mycket mediciner. Så hon blandade där och blev så här konstig. Och ibland så var det väldigt konstigt, för hon ibland så tog hon och drog av sig det klistrade håret. Hon hade ju inte alltid blond förlängningshår, utan det kunde vara någon svart också. Och det var ju klistrat, men hon satt där och drog av sig håret. Och ibland så gick hon med halva håret med förlängningshår och andra sidan avrivet. Och det var ju någon personlighet som inte tyckte om att det var klistrat hår på huvudet. Men det var ju precis som hon inte märkte. Gjorde inte ont på henne när hon drog av sig de här håret. Och så att det blev nästan ungefär så där efter 2 veckor kanske så blev hon liksom det här konstiga sjuka personligheterna. Det är så. Det lärde jag mig, att de här med multipersonligheterna, när de har börjat att känna sig trygga med personerna, alltså med mig till exempel, så börjar de här personligheterna komma fram. I början då så märker man ingenting. Men så fort de börjar att känna att de kan koppla av, det är då det kommer fram. Och det gör ju inte så, jag tycker inte det gör så mycket att de har olika personligheter. Det är liksom, det kan jag ha liksom, acceptera. Men det är ju det att det alltid i de här personlighetsstörningarna finns det ju alltid en riktig djävul som vill döda. Och jag tycker ju synd om sådana människor som har så. För det finns ju många som sitter i fängelse och som säger att de är oskyldiga, att de inte har gjort de här morden som polisen säger att de har gjort. Och
jag förstår ju det att det kan ju finnas många som sitter i fängelse och sen har de haft och så har de olika personligheter och så är det en personlighet som har dödat. Och typiskt så kommer ju inte den personligheten tillbaka när den har fått tillfredsställelse av att ha dödat någon. Ja, men den personligheten kan försvinna då. Så att det märks ju inte att den här personen som sitter i fängelse att den har den här sjukdomen, mentala störningen. Så på det viset tycker jag ju synd om den personen som när den är sitt vanliga jag, den riktiga personligheten som är han eller hon. Och sen inte vet om att de går in i de här olika personligheterna som mördar. På sätt och vis tycker jag synd om dem. Men det märks också att de gör det själva också, många. Genom att de knarkar och dricker. Alltså kombinationen medicin och sprit. Knark och sprit. Det blir som... Då kommer allt ut, liksom. Om de inte gör det kan de kanske trycka ner det här så att de aldrig får ut andra personligheter. Men då finns det inga spärrar när de håller på och dricker och knarkar. Och så att hon... Jag hade ju tur på det viset att hon hittade ju en man på den här röda linjen då. Och att hon bestämde med honom att hon skulle flytta till honom. Och det var en man i Tyskland som hans fru låg för döden. Så sa Dolores till mig i alla fall. Vilket vet ju inte om det var riktigt sanning. Men hon sa det till mig. Och att hon skulle komma till den här mannen. Och bli ihop med honom. Och och då så bestämdes det att hon skulle... sälja sitt hus. Och då kunde inte jag bo kvar där. Och hon hade en väninna som sålde hus. Och så att väninnan kom ju och gjorde i ordning alla papperna för att sälja huset. Och så satte hon ut en skylt på gräsmattan att huset var till salu. Och allting var frid och fröjd. Men sen så ändrade... Och det var ju liksom den elaka som var framme och sålde huset. Och sen en dag så sov Dolores och vaknade upp till sitt vanliga jag. Den som hon egentligen var. Hon var en lärarinna. 52 år gammal och var mycket datakunnig och kunde datorer och allting så. Men hon, i andra personligheter kunde hon ingenting om datorer. Och hon satt där i köket och tittade ut och så sa hon till mig så här, Vad är det där för skylt som är på gräsmattan, sa hon. Men, jag tror att det var någon annan som var där i köket också med mig och henne. Så sa vi, antingen jag eller den personen, sa ju, men så här liksom oförstående.
Ja, men du ska ju sälja huset. Och hon blev ju väldigt förvirrad. Och så här, ska jag sälja huset? Jag ska väl inte sälja huset, sa hon. Och då så sa vi ju det att det står, den skylten står där att huset är till salu. Så hon förstod ju inte, för hon hade ju ingen kontakt med den elaka personligheten. Så hon fattade ju ingenting vad vi menade. Så genom att hon blev så där förvirrad så bytte hon ju igen personlighet. Så hon blev den där elaka personligheten tillbaka igen. Och sen lämnade hon tillbaka sin... Hon hade någon Jaguar, Porsche, någonting sånt där jättedyrbar bil. Men hon hade ju avbetalningar på bilen. Så det var ju bara att lämna tillbaka bilen. Så blev hon av med den. Och sen så sa hon till mig att du kan ju inte liksom bo kvar här, utan du får flytta på dig, sa hon. Men så var hon någon sån här personlighet som var mitt emellan den elaka och den snälla läraren. Och så hon sa det att du kan ju inte bo här, utan jag ska ordna en plats där du kan bo, sa hon till mig. Och så kommer hon en dag och så säger hon att nu jag har en gammal skolkamrat som säger att du kan bo hos honom, sa hon till mig. Och då så packar vi ihop alla saker. Mina två resväskor packar vi ihop i bilen. Och sen åkte vi iväg till Franklin. Precis på gränsen mellan Virginia och North Carolina ligger den lilla staden. Och vi långt ut på landet. Och så kommer vi till den här gamla människan då. Han skulle vara 80 år gammal. Så jag kunde få bo hos honom. Och vi kommer ut på landet. Och ett jättefint hus. Och precis vid huset stod en guldfärgad Cadillac. Ny Cadillac. Och Dolores blev, va? Han är jätterik. Du kommer få jättebra här, sa hon till mig. Och så kommer han. Lowell hette han. Då kommer han på en sån här gräsklippar maskin, en sån där man sitter på som en liten traktor gräsklippare. Så kommer han och bara slänger över benet från traktorn och går till oss. Och han ser ju inte ut som 80, han ser ut som 50 år. Och så här, wow, Dolores var helt så här överraskad att han var så fräsch och var så rik. Och så satt vi i hans kök då. Och det var så konstigt. För att han berättade ju att han var sån här Revington. Han var ju präst. Och han hade varit präst i 40 år och hade skrivit flera böcker, kristna böcker då. Och men när jag satt där vid bordet och jag
Och jag ville ju så gärna ha bo där hos honom. Och slippa liksom vara hemlös. Och för jag hade ju inga pengar. Och då så plötsligt så liksom går jag in i anden. Det var så jättekonstigt. Plötsligt så går jag in i andligt. Och så säger jag till honom så här att först ska du lära mig allt du vet om Bibeln. Och sen ska du dö. Sa jag till honom. Och han blev ju snopen, den här gamla mannen. Han blev ju jättesnopen att jag sa så. Men han tyckte det var roligt, så som en slags utmaning på något vis. Så han skrattade till och sen sa han att hon får stanna. Så. För innan dess så hade han sagt så här, jag vet inte om hon får stanna för att det har vi inte bestämt någonting om. Du sa ju att du bara skulle visa upp henne för mig. Men det var ju ingenting om att hon skulle bo här. Sa han ju till mig. Men då när jag sa så i anden. Då ville han att jag skulle stanna kvar hos honom. Tyckte han var jätteroligt. Att jag vågade säga så. Han fattade ju inte att jag pratade i anden. Och så Dolores lämnade mig där. Och jag fick ett jättefint, stort, elegant rum hos honom. Och han lagade maten själv. Och sen hade han flera båtar som han var ute hela dagarna och reparerade båtar. Och hade folk som kom hem till honom och de reparerade båtar. Men det skulle ju visa sig att det kom ju ur askan till elden. Han var ju lika fruktansvärd som Dolores, men det visste jag inte då. För som jag alldeles nyss sa, att de skärper sig ju när de inte känner den riktigt. Sen kommer det ju kanske 2-3 veckor senare, då börjar det komma de olika personligheterna ut från dem. Så när jag var hemma hos Dolores då, så när hon började att bli så där jätteelak och jag var så förtvivlad och jag frågade, jag var ensam då en dag och jag frågade bara rakt ut till Gud och jag sa, varför är jag här? Varför har du skickat mig en liten kvinna som inte har någon kraft? Någon har ingen status eller någonting. Varför har du skickat ut mig så här? Vad är det du vill att jag ska göra för något, Gud? Och då så kom det plötsligt en bild framför mina ögon. Och då var det som en kyrka. Och jag hörde Gud säga det att du ska göra en kyrka åt mig. Sa han. Och då lugnade jag ner mig och sen så precis när Dolores kom hem och hon stod i köket och jag hade
Hon kom hem precis när Gud hade svarat mig. Och när hon stod där i köket så hörde vi en krasch. Och när vi gick in i mitt rum, då hennes värdefulla kinesiska porslin hade rasat ner på golvet, allt. Alla dyrbara kinesiska porslinen var i krasch. Och hon kunde ju inte skylla på mig, för jag stod ju i köket tillsammans med henne. Jag var ju inte i rummet. Men någonting var det som Gud sa angående det här. Att, för han kraschade hela hennes, som hon värde, tyckte var mest värdefullast av allt hon ägde. Och sen var det också i Dolores hus att jag vaknade en morgon. Det var nästan natt, men jag vaknade av att det var jätteljust i mitt rum. Och så hörde jag i luften att Guds röst. Och jag känner ju till Guds röst eftersom han pratade med mig i Landskrona då, innan jag åkte iväg. Så pratade ju Gud med mig, så jag lärde ju känna hans röst. Och nu var han då på morgonen och väckte upp mig. Och jag satte mig upp. Och han sa till mig så här att du ska inte göra några beslut på vad en människa säger dig, sa han till mig. Och det har jag hållit. Jag går inte efter vad folk säger till mig, utan jag frågar Gud när det gäller väldigt viktiga beslut, så går jag alltid till Gud och frågar vad jag ska göra. Och inte till människor vad jag ska göra. Och det har jag hållit i 21 år nu. Och ibland har det varit svårt, eftersom liksom folk har krävt av mig att jag ska göra som de säger. Och jag måste säga till dem att jag kan inte göra vad du säger att jag ska göra. För jag måste fråga först Gud om jag ska göra det här. Och det, liksom folk blir arga, för de tror inte att Gud pratar med mig. Så de tror ju bara att jag uppnäst liksom, eller ifrågasätter och sådär. Så de förstår ju inte. Det är många gånger som jag får bekymmer med folk, därför att de förstår inte hur nära jag är Gud. De tror ju att jag är som alla andra liksom, att jag har bara en stort gap mellan mig och Gud liksom. De förstår ju inte att Gud och jag är ett. Precis som Jesus och Gud var ett. Att Gud är så nära mig så att vi är kopplade till varandra, så att jag är i Gud och Gud är i mig. Och så att jag fick ju liksom upplevelse av djävulen i Dolores hem. Hon visade mig en dag, och när hon visade så såg jag det, men jag hade inte sett det förrän hon visade mig att hon visste om att hon hade djävulen i sitt hem.
Och så hade hon ritat röda kors på alla dörrarna. Ett rött kors på alla dörrarna. Och sen hade hon målat över det. Men under den vita färgen var det röd kors. Och hon sa att det var som ett skydd. Men jag tror det kan ha lika bra varit ett tecken på satanism också. Med det röd, blodröda korset liksom. Och så att det var en blandning där liksom att lära sig hur djävulen är liksom, hur han håller på. Och det lärde jag mycket från Dolores liksom. Att varje gång jag gick ut ifrån hennes hus så kände jag att Dolores satte på mig djävulen och att jag skulle bli dödad liksom i trafiken eller så där när jag var ute och gick. Och det kände jag varenda gång jag gick ut. Så direkt när jag kom ut från huset så sa jag det här med att Jesus blod rinner genom mina ådror och tar bort allting som kan ha förgiftat mig, som har satt sig på mig av elakheter. Så sa jag varenda gång jag gick ut, för jag kände att det var som ett hack i tiden att hon gjorde något när jag lämnade huset. Så att hon skapade liksom ett försvar till mig, samtidigt som hon själv var djävulen, så var hon samtidigt en hjälp från Gud. Hon var dubbel i det. Både negativ och positiv var hon. Och men alltså Lowell, han ägde allting liksom. Det var flera, ja, några mil rund krets runt hans hus som han ägde. Men han var inte jordbrukare, men han hyrde ut sin mark. Så att jag fick ju se, det var ju jordnötter som odlades på en åker. Fick jag ju lära mig om det här med jordnötter. Att jag äter inte gärna jordnötter, för det är väldigt mycket gift besprutat över fälten. Lowell tog hem 300 tog han med sig från någon kvinna en dag. Och de här hundarna sprang lösa och sprang ut i jordnötsfältet och kom tillbaka förgiftade. Och de dog. Två av hundarna dog. En överlevde fältet. Men två dog av giftet som var besprutat på jordnötsplantorna. Och en gång var det en man på en industri som där de hade jordnötter. Han ramlade in i jordnötter, i en hög av jordnötter, och han dog, för han fick i sig giftet i lungor och så. Så att jag äter inte mycket jordnötter, för jag vet hur giftigt det kan vara. Och sen var det ju bomullsfält också, och det fick jag ju lära mig också om hur slavarna då
när de fick plocka de här bomullen. Och det är ju jättevassa saker som är i skalet liksom runt bomullen som de måste plocka, och sen tar de ju, sen måste de ju ta bort bomullen ur de där vassa skalen. Så det, jag förstod ju vilket svårt arbete det var att göra det. Och sen kom det ju hem ibland till Lowell och mig folk som hade fiskat, och vi fick ju färsk fisk. För de liksom fjäskade ju för honom eftersom han var präst. Och att de, många kom ju med skördar av bönor, jag spritsade bönor, massor med bönor och majs och sånt fick jag ju lära mig. Och de kom ju, de här männen som jobbade med båtarna, de kom ju med presenter och liksom grönsaker och fisk och till oss. Och så att det var ju, i början var det ju väldigt trevligt. Och så Lowell och jag, vi läste Bibeln varje kväll. Och Lowell, han hade 4 synthesizer i sitt hem. Och han spelade bara på en favorit synthesizer. Och han sjöng jättebra, men han var dålig i lungorna. Och han sa det, att jag önskar att jag kunde sjunga mycket mer och orkade och spela som förr, sa han till mig. Och sen berättade han då att han hade blivit skadad i Koreakriget. Han var ju så gammal så han hade ju varit soldat i Koreakriget. Och han berättade att en dag han gick in på kafeterian och köpte sig en smörgås. Och när han kommer ut så var det flygplanet som han skulle åka med, den hade redan startat och flygit iväg. Och han kom ut då när planet hade lyft från flygplatsen. Och när planet lyfte så kommer det en fiende flygplan och skjuter ner flygplanet. Så den kraschar, flygplanet, och bitar ifrån flygplanet flög ju iväg och det träffade Lowell, så hans ena lunga skadades. Han fick i splitter i kroppen. Så han var skadad. Så meningen var att jag skulle liksom hjälpa honom som en slags sjuksköterska till honom, eftersom han var tvungen att, jag var tvungen, de sa ju till mig att jag måste gå ut och hämta in honom. Han gick ju inte in, utan han jobbar ju på de här båtarna i full, alltså det kunde ju vara 40 grader varmt där. Och han jobbade, och hans barn sa till mig att jag måste säga till honom att komma in och vila och sen ta syrgas till lungorna. Så det var det jag skulle göra, men det blev så mycket annat. Jag kommer att berätta när Lowell var på väg att döda mig. Jag kommer till det i nästa avsnitt förmodligen. När
jag, mitt liv var verkligen igen jätte nära att jag hade blivit dödad. Och, men det berättar jag nästa gång. Så jag hoppas du vill lyssna till mera vidare på min berättelse om mitt liv efter det att Jesus Kristus stod i mitt hem och tog med mig iväg från Sverige och tog iväg ifrån mina barn och bara lät mig gå själv som hemlös i USA från år. Jag kom till USA den 18 december 2000. Och Jesus Kristus, han stod i mitt hem i augusti år 2000. Så att på det viset kom han tillbaka som han sa. Att han skulle komma tillbaka 2000 år efter. Man vet inte hur man ska räkna om det 2000 från den där han föddes eller när han dog. Men han kom tillbaka till mig i alla fall år 2000. Så tack för att ni lyssnade och välkommen att lyssna vidare. Och ni vet att Gud älskar er och jag älskar er också. Tack för att ni finns.